Jag är nog varje första vattnet till lucka vi förmarsrätt och gripen. Tack för det. Ja, var det en herromgång går två såna dyster mot Mjölni och utvär det. Ja, det var. Men så är det två bästa linjen som spelar optimalt det två dyster. Ja. Det må bli harst. Alltså allt annat vill det vara undalt och dyster gör så att han satt öliga tungt i beinen och morgon och Joshkvälde, men jag alltid vet vi fick hoppa och kunna där ringa så fråga på banan. Vi börjar oss med Olle. Ja, vi spelade otroligt väl. Men jag vet inte, vi har en tjejan Olle att detta ner i stöje och ge det trubblar än just. Men följt det att till leverera och det blir bättre leveresten, ja. Jag hade vi spelade två första set otroligt väl. Synte tunche från början. Men 3 kicksade och det är några få uppställningar till Jockon som vi stagnerar också väckna. Kvoj vet inte och Sean är det still vid det. Men jag har sagt det för att vi skulle leverera så gör vi det. Ja, nu är det sån kväll och så är det färre. Ja, det vet inte. Nu tar jag en boll agenten och nu tar jag snart agenten. Ja, låt gå på. Tack för hjärtligt lucka. Tack för det.